Men nu lyser den ju. Jag filmar. Ja. Ja. Nu filmar vi Hailey här. Nu sitter hon och äter lite nyttiga godisar. Lösgodis, ja. Så nu ska vi stänga av här så vi ska spara på strömmen. Filma mig. Jaha! Jag gör ingen avsikt. Tack och hej, lita dig. Hejdå! Är det god morgon allihopa? Nu så ska vi ut och i ösregnet. Men vi vet vad man gör. Man ger sig ut en gång då. Fall man måste åka ut och köra lite grävmaskin. Så måste man ut. Eller hur? Eller hur? Ja, det stämmer bra. Det stämmer bra. Och nu så ska vi åka. Så nu måste vi inte få strömma. Farfar det. Han är faktiskt här bakom. Nu kommer han. Där är han. Så, nu ska jag fylla traktorn. Den är jätterimmig. Där är den. Jag står framför den. Den är jättefin, jättefin. Faktiskt, den ska faktiskt. Vi ska göra en egen film där vi säger bara tack och hej. Men det blev lite hackigt och skakigt. Men vi ska säga tack och hej. Hoppas ni gillar denna videon så ses vi. Hej då! Hej då, älskling. Telefonen! Telefon! Hej då! Tusen tack för att ni har kollat på det här klippet. Glöm inte tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hej då!